Hi, welcome to Songs Utan Art, me Annika Göran Rodell, my vlog about artful leadership for change and conversations in the blue sofa, together with my mother Gerd Göran, artist 104 years old. God morgon. Ja, god morgon Annika. Hur känns det, du som har varit nere i vaken idag och gjort sågat dig fram? Ja, det var lite jobbigt. Det var workoutpass att såga sig genom isen och doppa sig i det. Ja, du är otrolig Annika på alla vis. Ja, ja. Ja, men det är livgivande. Det är ju någonting som flera berättar om, hur skönt detta är. Ja, för mig är det... Ja, det ger liv. Jag tänkte... Ja, det sätter ju saker och ting upp och ner liksom i kroppen när man tar det här doppet. Men konsten kan skapa vändpunkter i livet. Det har i alla fall gjort det hos mig. Jag tänker, har det gjort det hos dig? Ja, jag kan väl... Så långt tillbaka minns jag verkligen hur omskakad jag blev, som jag ska berätta om. Ja, berätta. Ja, jag höll ju på... Min utbildning var ju mönsterritare, så nu säger man mönsterdesign, men vi var mönsterritare. Och jag hade framgångar med det. Jag vann ju slöjdföreningens tapetmönstertävling och möjligtvis nordiska med alla länder vann jag. Och Ekens tecken var ett andra pris. Så jag hade ju verkligen framgångar, men... Det var ju att jobba med rapport och mönster. Men så lärde jag känna Elisabeth Sjöborg och Vivica Nygren i Örebro. Jag hade gått 10 år tidigare på Konstfack. Så att det var naturligt att jag ville åka och titta på deras utställning. Och det var så omvälvande för mig, för jag... Stora, härliga tyger och hade de broderat på. Och jag med mina rapporter och mönster, det kändes så smått. Och jag tänkte, nej, så här vill jag jobba. Jag vill gå in på ett annat sätt. Och på så vis började jag också måla. Ja, det var ju en viktig vändpunkt. Ja. Jag kanske inte skulle brodera på stora tyger, men jag måste släppa rapporten. Alltså gå från, men du, för ni jobbade med att göra klischéer och små... Ja, ett mönster består ju alltid innerst inne av en rapport som mångfaldiga. Så ja. Det är klart, rapporten kan ju ha ett stort mönster, men... Hittills hade jag haft ganska små... Det hade i alla fall gjort den effekten att jag vann. Det var ju också fint förstås, men... Men du hade ju varit framgångsrik med det. Men ja, det låter som att det var en omvälvande sak som... Ja, det var så omvälvande för mig, för jag kände att... Jag låg mer åt det här att göra stora saker. Och inte vara beroende av rapporten. Så jag slutade med. Jag vill inte göra mönster mer. Du vill inte vara instängd? Nej, jag vill inte vara instängd. Det var en viktig vändpunkt att gå ifrån den lilla rapporten och arbeta fritt. Det var det jag kände. Slippa rapportens stängsel och få arbeta fritt. Skulle det kunna vara så att det också är en... Det finns kanske redan en längtan där som man inte ens riktigt vet. Men att när man helt plötsligt får en sån här, ett svar där utifrån. Så. Ja, jag hade det inom mig också. Ja. Att vara mer befriad. Och inte räkna ut åt alla håll. Utan då låg det nära till att måla fritt. Mm. Måla fritt. Men nu måste vi höra på hur din vändpunkt kan ha sett ut. Har du någon vändpunkt, Annika? En viktig vändpunkt som jag har tänkt på, det är när jag gick på folkhögskolan när jag var runt 20 år.
Då kom det in en man på en lektion som handlade om, jag kommer inte riktigt ihåg vad det handlade om, men det var ju något helt annat. Men då satte han i alla fall på en skiva som är inspelad 1949. Hullorna som var i skogen med djuren, de kallade ju på djuren. Men det här blev ju också en, vad ska jag säga, ett väldigt starkt personligt uttryck. Ett sätt att uttrycka sig på. Ja. När jag hörde den här sången i alla fall på den här lektionen så bara, det övermannade mig. Jag blev helt, jag kunde inte sitta kvar i stolen. Nej. Jag bara reste mig och gick ut. Och på den här folkhögskolan så fanns det ett heter det, meditationsrum där efterklangen var ungefär 8 sekunder. Så det var ett väldigt vackert eko där inne. Ja. Och så ställde jag mig och sjöng. Och det kändes som antingen att jag hade gjort det förut. Alltså i något annat liv då, eller? Ja, jag eller, kunde det. Eller att det var någon som sjöng genom mig. Det var så starkt. Och sen dess så har jag sjungit. Ja, men detta är ju märkligt, Annika. Sen är det klart att jag har ju fått öva in mig på genren, liksom. Ja. Men det var att hitta sin egen röst. Sin egen starka röst. Det gjorde jag på det mötet. Och det mest spännande av alltihopa, det var att när jag kom hem hit igen och tittade i vinylskivsamlingen så finns den skivan här. Och jag har aldrig hört den, tror jag. Nej, men kära någon, detta kommer inte jag ihåg. Ja, ja. Men detta var ju märkligt, Annika. Så det är härligt att man kan få de här inspelen, liksom. Och att konsten kan inspirera oss. Att ge oss ny ande. Men vi har väl fått med oss någonting, Annika. Jag tycker vi har fått med oss någonting av det här. Att uppleva, att få starka upplevelser. Ja, men det handlar ju också då om att dels att våga utsätta sig för det. Ja. Man behöver ju uppleva olika såna här. Ja, man behöver ju uppleva konst då på olika sätt. Om man ska bli inspirerad av den. Och sen behöver man ju också öppna sig för möjligheten, alltså att följa det där. Jag hade ju lika gärna kunnat stänga av det där och sitta kvar på den där lektionen. Ja, Annika, det är spännande. Och jag menar, du hade ju också kunnat stänga av och inte bry dig om den där känslan som du fick. Så det är ju också att vara med för att den blir så stark så att den förvandlar en. Man måste följa sin nya invigelse. Det gör man, det är så starkt. Och när man gör det så lyfter man sig ju lite så man får en ny horisont. Och den horisonten vill man ju aldrig släppa riktigt. Eller hur? Ja, egentligen är livet bra och spännande. Och har varit många gånger. Ja. Ja, men ska vi avsluta där för idag? Ja, det gör vi. Okay. Thank you for being with us and we hope you will be back next week. Bye.